Radio Mises, 33:e avsnittet. Nu är det väl revolution på gång? Nej, dessvärre inte. Vädret tillät ingen revolution. Alltså blir det reaktionärt vurmande för samhället som fanns. Finns. Funnes. Samhället som skola har funnits. Nåväl. Ett samhälle som såg ut lite mer som det gjorde när folk klarade sig själva, tänkte vi. I studion. Hej Klaus. Hej Hans. Vi har också, Hans, ja, det är jag det. Vi har också Peter med oss idag. Peter Strömberg. Hej. Hej. Du hjälper oss, eller du är med oss på mises.se. Skriver och översätter och donar med webben och lite såna grejer. Och spridningen av budskapet. Amen. Dessutom framgångsrik fembarnsfar. Uppfostrare av nästa generations rebeller. Jobbar i IT-branschen, va? Jajamän. Mm, anarkist givetvis, konservativ. Och så vet jag att du gillar att grilla. Ja, jag jämför med. Ja. Min dotter kallar mig konservativ. Ja, det är hård konkurrens här i den här radion om att konservativ anarkist. Alla kallar oss konservativa och vi kallar det sunt förnuft, jag vet inte. Precis. Ja. Ja, jag är jätteglad att vara med. Ja, absolut. Jag tror vi har sagt förut, fördelen med att ha en egen podcast är att man kan ta med precis vem man vill. Än så länge. Jag har tjatat med. Jag sitter här och borstar tänderna och det är bra. Ja, du är med därför att vi ska idag prata lite grann om någonting som vi brinner lite grann för. Jag tycker det är viktigt. En frihetsaspekt som gäller familjer. Samhällets viktigaste beståndsdel. Ja, samhällets liksom byggstenar kan man säga. Och det finns ju ett mycket obehagligt ord som heter familjepolitik. Och vi ska prata lite grann idag om var det här kommer ifrån och vad det har fått för konsekvenser. Men först en efterlysning, Hans. Ja, just det. Efterlysningen, ja. Vi efterlyser någon som tycker det är kul att redigera ljud. Som belöning så får man höra Radio Mises före alla andra. Dessutom så får man höra lite skitsnack som sker innan, medan vi värmer upp. Och så heder och ära naturligtvis. Ja, det här är ju någonting som du har skött mest, men det tar ju lite tid. Och, ja, jag har väl axlat den lite i behov av att... ja, vi har ingen annan i dagsläget. Och ljudredigeringen, det här ska jag komma ihåg att det här är fortfarande en... Det här är inte en professionell podcast. Vi är inte så noga med ljudet. Men för att förbättra så... Eftersom studion ligger på två sidor av planeten så inspelar vi in på båda sidorna. Och det gör att det är lite meck för att kombinera de här ljudströmmarna. Och sen ibland så måste man sudda ut Klaus knarrande stol. Precis. Kan du knarra med stolen, Klaus? Nej, jag har faktiskt bytt stol, så jag har ingen knarr i den här. Ah, okej. Okay. Nej. Och sen ibland så kan det vara lite meck när vi envis med att prata i mun på varandra för mycket, så kan man försöka hjälpa lyssnarna lite genom att helt enkelt radera någon en stund. Helst Hans. Det är huvudsakligen det. Ja, mest mig. Men du har blivit rätt bra på Audacity, Hans. Ja, vi kör ju enklast möjliga rigg där också. Då finns ett program som heter Audacity. Och det går ganska fort att ladda in saker och man får upp vana ganska fort. Men det tar ju ändå någon timma eller två per avsnitt att få till det här. Och eftersom vi tror på arbetsdelning så finns det någon där ute som gärna gör det här åt oss. Så får ni hemskt gärna anmäla er. Radio@mises.se, eller om det är någon vi känner närmare så hoppa på oss på Facebook. Ja, och det här är ju, om vi får hjälp med det här så kan vi trycka ut lite fler avsnitt lite oftare också. Kan vi använda Hans tid till. Och gnälla i radio istället. Och ska vi säga, man behöver inte vara ljudexpert. God vilja, läraktighet och pålitlighet är väl egentligen det viktigaste. Ja, det är ju inte rocket science. Vi behöver lite mer hjälp också från andra roller. Och så. Det kan vi prata om mer senare. Ja, okay. Ja, vi expanderar imperiet, eller hur ska du uttrycka det, Klaus? Ja, alltså det växer ju, måste jag säga. Det växer rätt duktigt. De här lustiga diskussionerna du och jag har här på podden, de sprider sig tydligen. Men det är för att vi badar i pengar, va? Det är inte så. Det är inte att vi har
Mises var jude, va? Och jag började säga sådant resonemang att det gör att vi måste ha jättetunga investerare bakom oss. Absolut. Och sen även oljebolagen brukar ge oss pengar för att vi inte tror på global uppvärmning. Väldigt mycket pengar därifrån. Gratis bensin. Just det. Starka ekonomiska intressen. Bakom nyliberalismen som vi publicerar långa artiklar om varför vi tycker den är dålig. Ja, veckans Mises. Jag tänkte vi tar bara ett citat. Vi har så mycket annat för oss. Och om någon säger emot er, då föreslår vi följande citat. Citat. Det där är bara ett metafysiskt postulat som helt saknar vetenskaplig grund och som är både meningslöst och oanvändbart för vetenskaplig forskning. Slut citat. Ja, det är inte mycket att säga om man får det där slängt emot sig. Nej, så avfärdar man någon om man heter Ludwig von Mises. Finns i första kapitlet av Human Action faktiskt. Ja, han går ut hårt och så ökar han sen tydligen. Ja. Så är det. Har det hänt några dumheter i veckan? Kan någon komma ihåg en vecka när det inte hänt några dumheter? Nej, det var länge sedan. Någon gång på stenåldern. Vi kan ta några snabba puckar. Puck 1. Vem döper sitt företag till Blatteförmedlingen? Ja. Och hur kom man undan med det här? Ja, tydligen så... Jag antar att det inte var en vad kallar han det? Etnisk svensk. Vi får vi anta, annars så hade det väl inte kommit så långt. Nej, det var någon duktig korporatist som insåg att han kunde hova in jättemycket statliga miljoner på såna här fina fas 3-jobb. Och så fick han väl någon sån här multikulturell aspekt på det och sen så skickade han dem på att göra massa meningslöst skitgöra och hovade in miljon efter miljon på det. Ja, hur gick det där då? Ja, det gick i konkurs. Han glömde betala skatten. Okej, det är lätt hänt. Ja, det tänker vi inte hålla emot honom naturligtvis. Men det där med att bygga ekonomisk verksamhet på statlig dumhet, det kanske vi tänker hålla emot honom. Ja, det är sällan det lyckas att driva saker på skattepengar och sådär. Ja. Det är lite svårt, det blir ganska godtyckligt. Ja, vinst gör man ju ofta, men nytta är ju svårare att avgöra. Nytta går inte att avgöra. Nej, det går inte ens att göra vinst alla gånger. Det här stora solcellsföretaget i USA, Solyndra eller vad det hette, det gick ju också i konkurs trots miljarder med dollar i subventioner. Ja, det är inte det enda. Det är otroligt. Det är en lång rad av konkurser inom solenergi och vindenergi och sånt. Framförallt i USA, men i Europa också. Mm. Ha någonting mer, Hans? Ja, vad ska vi ta då? Ja, vi kan ta... Det finns ju en farbror som heter Ulf Nilsson som av någon mystisk anledning ibland får skriva krönikor i Expressen. Och nu gjorde han det gigantiska misstaget att påpeka att det finns en del bra saker som västerländsk civilisation har fört med sig. Han pekade på att kolonialismen, och det här tror jag vi har sagt, att Storbritannien är väl det enda imperium som har lämnat efter sig infrastruktur och relativt välordnade samhällen. Och då var han dum nog att påpeka att det fanns faktiskt några positiva aspekter också av att Europa koloniserade resten av världen. Det var inte han sprängde Twitter efter det, eller? Ja, Twitter sprängde sig självt. Framförallt Afrosvenskarnas riksförbund var väl upprörda som vanligt. Med flera, ska vi säga. Jag brukar tänka ibland på Twitter som en... Man liksom kopplar upp sig mot en så här stor gemensam hjärna, liksom. Och sen men ibland så på den där hjärnan, det blir bara flatline alltså. Det börjar tänka lite. Det är otroligt liksom, när den går igång. Alltså jag har försökt med på det här. Jag har försökt med på det här Twitter några gånger, men jag har misslyckats lika många. Jag får liksom inte till det. Jag fattar inte grejen riktigt. Nej, alltså dels kanske ens egen engagemang på Twitter, det är en sak. Men jag tänker just de här debatterna som blossar upp, de är otroligt strömlinjeformade liksom. Twitterstorm är ett jättebra ord alltså. Ja. Är det någon form av ideologisk kulspruteeld som man går in i så fort man öppnar Twitter? Och jag vet inte, man känner sig ganska besudlad efter ett tag. Får ta en dusch efteråt. Ja, precis. Ja, ska vi fortsätta på inslagen bana? Ja, kör på. En gammal klassiker, och den här vet att den här tyckte jag att det här var väl en bra idé.
De pratade om sån här med strukturell diskriminering, och då var de som kom fram till att, men då testar vi att anonymisera jobbansökningar för att se om det resultatet skiljer sig, det vill säga om folk faktiskt diskriminerar beroende på namn och hur folk ser ut och så vidare och så vidare. De som genomförde det här var naturligtvis övertygade om det. Det intressanta är att när de nu testade det här, jag hittade en gammal artikel, så visade sig att det var någonstans som hade testat det här under en längre period. Och det visade sig att antalet anställda med icke-etnisk svensk bakgrund blev exakt motsvarande vad det hade varit tidigare. Det vill säga konsekvensen av anonymiserade jobbansökningar var noll. Hmm, vad var det här för typ av företag, minns du? Jag tror inte det var ett företag, så vi ska se. Jag ska se om jag kan gräva upp det här. Jaha, det är en kommun som gjorde det här. Så då kan man naturligtvis säga att då är det syntaxerror från början. Men om man ska försöka ta det lite seriöst, så att en sån här undersökning borde ju då leda till slutsatsen att det finns ingen strukturell diskriminering. Om resultatet blir exakt samma oavsett om man tar hänsyn till, och om man kan ta hänsyn till personers ursprung eller inte. Eller vad säger ni? Det låter lite som hatfaktor. Det är ju i alla fall intressant, för att det här, just det här med strukturell diskriminering är ju sånt som i princip hela jämlikhet. En hel industri, en hel bransch som bygger på det där. Ja, om det då visar sig att det inte är, finns någon strukturell diskriminering, vad ska de här människorna göra då? Ja, men det är påstående. Ja. Samma som att svenskarna skulle vara stora rasister, det är också oerhört fånigt. Ja, det är otroligt fånigt. Ja, allt beror på vad man jämför med naturligtvis. Man kan säkert gräva fram någon rasist som kan stå och säga några dumheter om man absolut vill det. Jag menar, det är inte så att vi förnekar existensen av rasister. Det är väl ganska uppenbart att de finns. Men... ja, men just det här att det skulle vara, ja, skulle vara precis att Sverige skulle vara, eller svenskarna skulle vara mer än någon annan. Det jag tycker är något jättekonstigt. Jag har aldrig stött på det i mitt arbetsliv eller någon annanstans. Liksom, har ni mött någon rasist liksom? Så ni har jobbat med någonting, den typen av grejer. Jag vet knappt vad en rasist är. Jag vet inte var de håller sig någonstans. Jag vet knappt vad en rasist är, man ska vara helt ärlig heller. Jag menar, alla människor har ju en reservation inför det som är okänt och ser annorlunda ut. Och det är inget konstigt egentligen. Det finns ju också viss rationalitet i det. Det är tillfället för liv liksom. Ja, precis. Det finns en viss rationalitet i ett sånt uppförande, att man är lite försiktig med det som man inte känner till. Ja, sen handlar det om stereotyper naturligtvis. Om man aldrig har träffat en människa som talar annorlunda eller ser annorlunda ut, då är det självklart att på ren instinkt kommer många vara skeptiska. Men det visar sig ju också att just vad gäller utseende och liknande så vänder sig folk ganska fort. Det vill säga om man frivilligt befinner sig i sammanhang där folk ser annorlunda ut, så kommer man efter ett tag sluta bry sig. Det är ju snarare så att när det gäller värderingar som folk har svårare att anpassa sig. Just det här med hatfakta. Jag tänkte jag skulle släppa upp. Det finns en amerikansk sociolog som heter Robert Putnam, som skrev en bok som heter Bowling Alone, och handlade huvudsakligen om nedgången i civilsamhället. Alltså att det finns mindre och mindre frivilliga associationer människor emellan. Men det han också kom fram till var att människor som kommer från olika kulturell och religiös bakgrund har inte samma förtroende för varandra som människor som kommer från samma kulturell och religiös bakgrund. Och det här är ju inte så konstigt. Det har ju att göra med att människor som delar värderingar har större förtroende för varandra. Men det här får man ju naturligtvis inte säga. Nej, så kan det ju inte vara. Det togs det här emot? Ja, han är ju fruktansvärt kritiserad. Det intressanta var att han ville ju inte komma fram till det här själv. Han har ju mycket försökt svepa undan i en bisats. Men han var väl någon form av riktig vetenskapsman eller sociolog. Så han var ju tvungen att dokumentera det han hade kommit fram till i sin statistik. Sen vill han väl inte att det ska övertolkas naturligtvis. Och det är väl en åsikt sådär. Men jag tycker att slutsatsen är ju ganska självklar. Om man ser på hur folk bosätter sig frivilligt, så gör de ju allt som oftast är bland människor som har liknande värderingar. Däremot inte nödvändigtvis sagt att de behöver liknande bakgrund eller liknande hudfärg. Utan det är ju snarare kultur och värderingar som spelar roll när folk väljer vilka de umgås med.
Det är ju bara att titta på den svenska kulturella, journalistiska och politiska eliten bosätter sig. Känner man sig liten? Ja, de främsta integrationsförespråkarna. De bosätter sig ju knappast i... Runt Nytorget på Söder allihopa. Nej, men de vill ju bo med andra integrationsförespråkare som har samma värderingar. Det är ju, säger sig självt. Ja. Ja, integration är ju naturligtvis en fin sak, va? Om det får förlöpa organiskt och folk landar sig på det sätt de nu vill. Ja, absolut. Men just att det ska dikteras politiskt är ju en olycka av stort mått. Nej, men det är väl jättefint med samförstånd och tolerans och att man accepterar att andra är olika och så vidare. Och det tenderar ju folk, de absolut flesta, att göra så länge de får känna sig att de har kontroll över sig själva och sitt närmaste, så att säga. Ja. Mm. Ska vi gå vidare? Ja. Vad har förslag? Ja, ondskefulla kapitalister kanske. Ja, usch ja. Sådana kan vi inte ha. Eller vad säger du, Peter? Finns det sådana? Eller finns det någon annan sorts kapitalister? Ja, det finns väl både. Det finns ju riktiga kapitalister som försöker leverera någonting som man har nytta av. Och sen finns det ju blatteförmedlingen som försöker leverera något som staten vill ha. Men här var det nog, tänkte jag, mer kapitalist som faktiskt levererar något av nytta. Jag tror att just i det här fallet så levererar de gummi. Det är ett gummiföretag som har den stora oturen att befinna sig mitt i värsta Ebola-området. Och kom fram till att det här var ju inte alls bra för deras verksamhet. Om deras arbetskraft får Ebola och dör så... Nej, det är ju inte så bra som arbetsgivare. Så att de såg till att förhindra att några av deras anställda effektivt får Ebola genom att sätta upp karantän och sjukvårdsprocedurer och övervakning. Just för att de är väldigt måna om sina sin arbetskrafts väl. Ja, det här stämmer ju inte riktigt med det jag har fått lära mig. Jag trodde att kapitalister hatade sin arbetskraft. Ja, det är ju så vi ofta får höra det. Men sen, man kan naturligtvis vara fräck som folk på vänstern skulle säga. Jo, men det är ju bara för att de vill göra vinst. De bryr sig ju bara om arbetarna för att de vill göra vinst. I själva verket så skiter de ju arbetarna. Men då får man ju fråga sig... Den arbetare som får skydd mot Ebola, bryr han sig om varför? Nej, det... I det här fallet kan man tänka sig att det är liksom... De skulle ju kunna hata sina anställda, men ändå inte vilja satsa nya pengar på att utbilda nya hela tiden för att de dör bort i Ebola. Men det verkar ju väldigt dåligt för affärerna. Jo, precis. Så då får vi det intressanta att... Ett företag känner sig tvungna att hjälpa människor de till och med kanske hatar på grund av vinstintresset och ändå anses vinstintresse vara något fult. Mm. Det tror inte jag funderar på länge. Mm. Ett exempel på den harmoni som de tidiga liberalerna ofta talade om, att i samhället så finns det liksom en harmoni av samverkande krafter som leder till alla människors bästa på något sätt ändå. Och så är det naturligtvis så att de som arbetar där har ju ett ömsesidigt utbyte med företaget. Arbetarna tjänar pengar, företaget gör vinst, alla är nöjda och glada och alla grupper har ett intresse av att fortsätta med det här, det vill säga de har ett intresse av att Ebola inte börjar spridas på anläggningen. Det här är ju, vad jag förstod, det är ett företag som anställer, om det var något 10 000 människor eller någonting och har byggt upp hela byar och vad heter det, sjukvård och skolor i det här området just för att de behöver arbetskraft. Mm. Och då vill de naturligtvis inte att Ebola ska börja spridas. Men det är tydligen så att det finns andra som är avundsjuka på att Ebola inte sprids där och undrar hur de har gjort. Det finns alltså, det är alltså människor som vill komma in för att få skydd mot Ebola, för att alla vet om att Ebola inte sprids där. Just för att de har speciella karantänprocedurer. Och nu har de lite etiska problem med hur många de kan, vilka de ska släppa in, om de ska hjälpa kringliggande befolkning med vård och så vidare, just för att de har gjort det här. Men det är väl bara bevis för att det behövs fler företag där nere. Var är det någonstans? Det är i Liberia, tror jag. Ett av de här länderna som har drabbats hårdast av Ebolan. Och då är det naturligtvis ett ondskefullt företag som utvinner råvaror, i det här fallet gummi. Men jag vet inte hur ondskefullt jag tycker också, det är. Och nu också förnekar folk som bor runt omkring då Ebola-skydd.
Ja, de kan ju inte... omvärlden skulle väl gärna vilja att de tvingades sätta upp Ebola-kliniker i hela Liberia. Men det är ju inte riktigt så det funkar. Utan det är ju liksom så att vad som behövs är ju fler såna här företag som har ett intresse av att skydda nationen. Jag ska skicka dem till Sverige. Där finns det oändligt med resurser. Ja. Sverige har råd. Har alltid råd. Kommer det är stor, råd. Stormakt. Humanitär stormakt. Ja. Något annat kul? Oj. Vad ska vi ta med er? Men vad säger ni om ubåtarna? Ubåtarna. Är det ryska befrielsestyrkor nu som är på väg till Sverige? gamla frågesporten ubåt eller mink? Alltså jag vet inte, man växte ju upp under den här kalla kriget och ubåtsjakterna i svenska skärgårdar, Stockholm och Blekinge, 80-talet. Så att det här låter ju som en upprepning av historien. Då visste man ju inte ens om det var ubåtar, eller ja, vissa visste väl och andra. Man visste inte var de kom ifrån heller. Nej. Så om det var ubåtar, det var ju kanske från NATO till och med då. Ja, det fanns faktiskt teorier som sa att det skulle kunna ha varit från NATO. Det enda man vet är att en rysk ubåt bevisligen gick på grund i Karlskrona skärgård. Mm. Ja, den var ganska lätt att identifiera eftersom den strandade, så att säga. Men det är liknande som hänt den här gången, att de har navigerat fel. Ja, de tror ju att det är de tror väl att det är en havererad så kallad mini-ubåt. De fick väl något, pejlade in något konstigt nödmeddelande på ryska som gick på en sån här kanal. Så de tror väl att det kanske kan vara det, att den har havererat och därför har den drivit runt och hamnat på fel ställe i skärgården. Och nu försöker någon desperat hova tillbaka den till Ryssland för att inte stå där med byxorna nere. Men det vet de, vad jag förstår inte. Jag tror att de provocerar faktiskt. Om det är nu är ryssar så tror jag att man provocerar och testar, övar i svenska vatten helt enkelt. Men det finns ju inget. Absolut. Men på den tiden så hade vi ju ändå någon slags, om man nu tror på det här med nationellt försvar, vilket jag inte är helt övertygad om, så fanns det ändå utrustning och manskap för att jaga ubåtar. Det finns ju inget idag. Det finns inga helikoptrar, det finns knappt några båtar ens. Jag läste faktiskt i Expressen här idag en rysk, hon flyttade till Sverige. Hon heter, ska vi se, Vera Efron. Uppväxt i Sibirien, flydde till Sverige 1989 efter hon kritiserade Sovjetsystemet. Så hon har något bokförlagare i Sverige. Hon säger så här, ska vi se, om spetsnäsorna, spetsnas. Känner du till dem? Ja, det är de läskiga ryska specialstyrkorna, va? Ja, alla som... Det är deras gröna baskar, va? Alla som gjort lumpen i Sverige, de har sett en film. På den filmen får man se hur spetsnas landstiger i Sverige. Och sen så är en av de här som åker en... Får skjuts eller åker taxi, tror jag. Och under den här taxiresan så sticker hon en nål i nacken på den här föraren. Och liksom klipper av ryggmärgen då. Så att, ja, tar död på den här personen. Så alla kan det här med... Alla som har gjort lumpen har sett den här filmen när de sticker en nål i nacken på den här föraren. I alla fall. Hon säger så här. Senast som jag pratade med mina gamla bekanta i Spetsnas som ingick i ubåtsflottan sa de att vi betraktar inte Sverige som ett land längre. Sverige har inte längre någon armé och inget försvar. De skrattar åt Sverige som inte längre har något försvar. Tidigare brukar de säga att Sverige har ett bra försvar med fallskärmsjägare och jägare som man måste räkna med. Det var med stor respekt som man tidigare talade om det svenska försvaret. Så att, det intressanta är att det brukar vara ett kriterium för att, som det heter, erkänna en annan stat. Att den kan försvara sitt territorium. Mm. Så frågan är om Sverige skulle erkänna sig själv idag. Det är en bra fråga, Klaus. Det är tur att vi har dig som tänker på de här riktigt svåra filosofiska frågorna. Ja, det är oerhört komiskt i alla fall. Ja, nej. Ska man vara rent krass? Och här kan jag vara krass. Jag är, även om det kanske går emot... jag vet inte om det går emot libertarianska principer. Jag är på allvar orolig för... Inte för att Sverige saknar en statlig armé, utan för att det finns en bristande förståelse för hur verkligheten ser ut. Så att jag kanske kunde önska att det fanns någon form av hemvärn snarare än det vi har nu. Och att det på något sätt var anordnat på frivillig basis.
Men det är fortfarande lite oroväckande att alla tycks ju tro att världen rullar precis som den gjorde igår och ingenting någonsin kan hända. Och sen när det händer så blir alla så fruktansvärt förvånade varenda gång. Däremot har jag ingen lösning att presentera i frågan. Då får vi slå ett slag för hemvärnet som jag gjort förut. Ja, hemvärnet är bara vapen i varje hem. Ordentligt med vapen i varje hem. Liksom. Då kan man ju försvara det som man tycker själv är viktigt. Liksom. Jag har ju ingen som helst intresse att försvara Rosenbad eller nej, tittar man på svensk militär idag, så förutom den delen som är ute och härjar och i Mellanöstern och ställer till oreda där så flickorna får ju skolan, så det lilla vi har i Sverige, det syftar ju bara till att försvara makthavarna tills de har hunnit fly landet och sätta upp en exilregering. Exakt. Någonting annat duger ju inte till. Så att ett folkförsvar skulle... Det har inget försvarsvärde alls för mig. Nej. De sakerna. Däremot har jag liksom mitt hem och min familj och mina grannar. Och de är jag beredd att försvara. Men då är jag avväpnad istället, så jag kan inte göra det. Ja, det är mycket tråkig sits. Ja. Får jag bidra med någonting till den här struten? Ja, visst. Absolut. Tillåter reglerna, ja. Vi har inga regler. Det är anarki, vi har inga regler. Vi hatar det. Aha, är det så? Nej, men jag tänkte på den här liksom det, på radion och det var väl Ring P1 kanske. Det hände att jag lyssnade på det. Där de pratade om att det plötsligt var okej att ge nyfödda napp. Det var en jättekonstig frågeställning överhuvudtaget. Ska det vara okej att ge nyfödda napp? Och anledningen till att det var okej nu, det var ju någon myndighet, Socialstyrelsen, som hade ändrat på sina råd. Och hade fått, där de sa då att om råden lät nu någonting om att om man har problem med amningen så kan man undvika napp de första 2 veckorna. Och det är helt annorlunda råd än det var tidigare från Socialstyrelsen, där direkt avrådde från napp de första veckorna för att det kan inverka menligt på amningen. Och det är råd som kommer direkt från Världshälsoorganisationen. Och det var ett gäng barnmorskor och barnläkare och allting som gick ihop och skrev en väldigt arg debattartikel på DN. Men det som jag reagerar på just det här, det var när Eftonbladet Expressen tar upp det här, då är rubriken är okej med napp från start. Som om en statlig myndighet kan bestämma vad som är okej eller inte när det gäller våra barn. Jag tycker att det där slavmentaliteten är jättekonstigt, tycker jag. Den själva reaktionen på deras råd. Jag förstår inte varför man taget har centraliserat den här typen av råd. Det är väl bättre om, jag vet inte, de fria människor själva får hitta fram till rådgivare som de vill konsultera. Där kan jag flika in lite. Jag kan flika in lite, för att jag råkar vara en av en större barnaskara. Vi är faktiskt 5 stycken, jag har 4 syskon. Och det brukar min mor berätta, att hon fick 5 barn. Och varenda gång hon fick ett nytt barn så var det ett nytt råd om huruvida man skulle lägga ungen på mage eller på rygg. Så att den första ungen skulle ligga på mage, den andra skulle ligga på rygg, den tredje skulle de återigen ligga på mage, den fjärde skulle de ligga på rygg och så vidare. För att det är också så här råd som de vände på, jag tror att det var Socialstyrelsen även där, som gick ut med råd om hur man då skulle lägga barn i en säng, för det förstår naturligtvis inte föräldrar. Och för varje gång hon fick en ny unge så hade de bytt rådet, vilket då måste betyda att hon måste ha gjort fel åtminstone hälften av gångerna, och bevisligen så gick det bra ändå. Ja, jag känner igen det där. Jag har ju 5 barn själv. Så att det är, ja. Nu är ju då, just där är ju rådet nu att de ska ligga på rygg. Men vi har fått med de senaste 2 barnen, då har det varit väldigt tydligt att det här med att de ska ligga på rygg och att det är jättefarligt om de ligger på mage. Jag tror att det överhuvudtaget är väldigt
många på Socialstyrelsen som inte har hört att korrelation inte är kausalitet. Liksom. De har hittat korrelation då med barn som har legat på mage och det här med plötsligt spädbarnsdöd och så. Ja, just det. Och sen så hittar de en annan korrelation och så ändras råden. Ja. Men det är ju någon form av statistisk soppa, som statistisk T-sump som de sitter och spår i, känns det ju som. För att världen kan ju inte förändras vartannat år så att barnen ska byta position. Men var det faktum att de tror att det är deras jobb att ge råd till befolkningen om hur man ska lägga barnen, visar ju på något sätt det bizarra i det hela. Mm. Men det är ju samma sak med det här råd till befolkningen om barnen ska ha napp eller inte. Och hur tidigt. Ja, just det. Det är ju nästan ännu absurdare, tycker jag. Ja, men det är som så här, föräldrar är per definition dumma i huvudet så de behöver en instruktionsmanual. Ja. Men det är överhuvudtaget en bizarr myndighet. Och bara namnet, Socialstyrelsen. Jag menar, det var ju det här gänget som för ett antal år sedan kom ut med rådet att man skulle äta 6-8 brödskivor per dag. Ja, det var de. Men vad man skulle stoppa de brödskivorna någonstans, det har jag ingen aning om. Men vem får i sig 8 brödskivor liksom? Och sen, är det inte de här som ligger bakom den här mattallriksmodellen och allt det här grejen också, som visar sig vara helt tvärtom mot hur man egentligen ska äta. Ja, och det är där som det blir så himla farligt med den här centraliserade råden, och som dessutom de har en befolkning som direkt, de här som direkt råden vänder på sina barn i rekommendationer. Ja, och en sån här tallriksmodellen, eller det kan ju visa sig och har visat sig att den är direkt hälsofarlig för vissa människor, inte för alla. Det är olika människor som ska ha olika sorts diet. Men när man gör det här på den här stora skalan, då är det en hel befolkning som utsätts för vad som egentligen är ett stort experiment. Det är där som jag var inne på med napparna också. Det här liksom. Fria människor kan ju själva hitta sina rådgivare och följa dem dietråd och så vidare som de tycker verkar vettiga och funkar för dem. Ja, där kan jag tro att det är särskilt viktigt för barn. Jag menar, jag har inte barn själv, men jag misstänker att alla barn är olika i någon utsträckning. Och den enda som rimligtvis kan bedöma hur deras barn fungerar måste ju vara föräldrarna och knappast Socialstyrelsen. Det här är väl en fin övergång till dagens tema. Socialstyrelsen till familjeliv och barn och sådana saker. Ska vi se här. Du, Peter. Yes. Vad har du att säga om familjelivet? Ja, men som vi var inne på förut så tycker jag liksom familjen är den här byggstenen eller komponenten i samhället som jag vill se ska bygga upp samhället. Jag förstår ju att familjen också då blir en stark familj, är också ett hot för en stat som vill vara stark. För den behöver ju mera fogliga undersåtar och så. Jag tycker liksom, för min del så försöker jag bygga min familj som du sa tidigare där, med de här små rebellerna. Liksom. Så det ska bli som en cell egentligen då, som jag tänker mig. Med en komponent som inte går att styra. Ja, så det är lite grann för min del det liksom filosofiska med familjen. Sen är det också för min del så att jag lever för min familj och för familjen. Det är det viktigaste som finns i mitt liv. Och med den som jag spenderar nästan all min tid. Och som jag det där är ju väldigt styrka, så. Ja, familjen är ju väldigt bortglömd i dagens samhälle. Det är väldigt få som vill försvara familjen, för det ses som lite som en gammal arkan, exkluderande struktur där familjen är bara de som ingår, och då exkluderar man naturligtvis alla andra. Men ja, så kanske det är lite så det alltid varit. Och familjen har ju alltid funnits. Det är ju naturligt, blir ju naturligtvis så. Man kan inte ha nära relationer till hela världen, utan man har en liten grupp, och då blir ju oftast de man har växt upp med och de som man bor med och så vidare. Och det blir ett speciellt band som man inte får till andra människor. Sen kan vi diskutera om hur vidare det här att man
har genetiska likheter, att ens barn liknar en och så vidare, att det också spelar in. Och det tror jag att det gör, det är klart. Man, i någon utsträckning så känner man igen sig i sina barn, i deras beteenden och så vidare. Men det här ses ju som lite fult och lite exkluderande, och framförallt väldigt orättvist mot de som inte har, de som inte har lika stor eller bra familj, utan de som kanske har en lite utsatt situation. Det är klart, det kommer ju alltid finnas skilsmässor, och det kommer alltid finnas barn som har föräldrar som inte är lika snälla och trevliga som alla andra. Men då har man ju som vanligt vänt på hela strukturen och sagt att istället för att försöka hjälpa de som har det svårt, så ska vi säga att det är orättvist att de som har det bra och de som har starka familjer har starka familjer. Och så snackar man liksom i smyg, så snackar man skit om, särskilt kärnfamiljen är ju väldigt, nej, den är ju orättvist och diskriminerande och så vidare. Utan då vill man ju på något sätt jämna längs fotknölarna som vanligt. Om inte alla har lika bra så är det orättvist, och då ska alla ha det lika dåligt. Det är min tolkning. Ja, dessutom så upprätthåller ju familjen gamla traditioner som inte är önskvärda i moderna tid. Det gick för några år sedan höll de en föreläsning, jag tror det var en Almedals historia. Så det var en skolundersökning som hade gjorts. Och den heter Skolan som politiska arenor. Eller sånt där. Det går att googla på. Och där sa man tydligt att familjen är en fiende eller en utmanare till liksom den sociala ordningen, eftersom skolan försöker förmedla vissa värderingar och familjerna förmedlar ibland andra, och ja, det var ett problem. Ja, det är samma sak, det är väl någon minister nu som vill att det ska bli obligatoriskt med förskola eller dagis, eller jag vet inte vad de kallar det nu för tiden. Ja, men i alla fall så vill de ju, det ska vara dagisplikt då, för det är det som vi tidigare har med skolplikt. Och det har jag ju sett motiverats på just det sättet. Jag förstår inte ens hur de vågar vara så öppna med det. Men med att samhällets värderingar, eller statens värderingar då, de blandar ju ofta ihop staten och samhället, ska liksom in i de här barnen tidigt. Och litar de inte på föräldrarna och deras värderingar då. Det är ganska vanligt man ser också när folk motiverar varför de rynkar på näsan eller är oroliga för hemskolundervisning och sånt. Då är det ofta liksom att de tror att det är, jag vet inte, ultra höger nazistkristna eller något som den ökända gruppen håller sina barn hemma och indoktrinerar dem då, stenhårt. Det där är nog, finns nog inte de typerna av exempel till varför folk hemskolar, men det är undantag. Men, hur, ja, förlåt. Nej, men jag tror att staten ser det definitivt som ett hot. Och de vill ju ha kontroll på våra sinnen tidigt. Ja, det vet ju varenda makthavare genom alla tider att det gäller att ta kontroll över barnens sinnen tidigt. Mm. Med olika typer av skolning. Jag tror vi till och med pratade om det i något avsnitt. Hur gamla är dina barn? De är 14, 14, 10, 4 och 1. Och sen däremellan hade vi en som vi förlorade också. Okay. Har ni kört dagisspåret? Vi har nästan gjort. Vi har kört dagmamma. Och det beror. Det började vi redan med våra äldsta då. 14-åring. Och det var ju ganska långt innan jag själv blev frihetligt medveten eller någonting sånt. Men så blev jag ändå dagmamma för min fru. Jag hade varit hos dagmamma när hon var barn. Och min mamma var dagmamma som ett sätt att vara hemma med oss. Med oss barn. När vi var små så var jag dagbarn hos min egen mamma då. Och så hade hon några andra dagbarn då. Så att vi hade väl en annan bild av dagmamma än vad många andra har. Och kände att den typen av anknytning som vi tycker är viktig
utan att veta om det så har, eller vi visste inte om det från början, så har vår, jag och min fru praktiserat något som kallas för attachment parenting eller anknytningsföräldraskap med våra barn. Så vi har alltid prioriterat den här anknytningen väldigt mycket och tror att barnen behöver ganska så lång tid, lugn och ro med anknytningen, väldigt få personer. I början bara mamman egentligen, och eftersom så kan de även naturligtvis ta in pappan i sina liv. Och där funkar dagmamma väldigt bra, för då blir det bara en person till som de behöver anknyta till, istället för den här splittrade situationen som är på ett dagis. Så det har funkat väldigt bra för oss. Där skulle jag kunna dra en liten... Förlåt, Hans. Nej, vi pratar alltid mun på varandra. Mm. Det löser våran blivande ljudredigerare som inte vet vem man är. Han ska få fixa det. Nej, vad jag tänkte säga att jag har en liten reflektion på det där. För att jag kommer ihåg när jag var liten så fanns det, då fanns det både dagmammor. Det fanns faktiskt ett flertal i området där jag bodde. Och så fanns det dagis. Men det intressanta som jag skulle ha påpekat, att dagmamma känns väldigt mycket som en, jag ska inte riktigt kalla men nästan en frimarknadslösning på det faktum att vissa föräldrar inte har råd att vara hemma. Utan behöver... Båda behöver jobba, för det är klart det kommer finnas sådana situationer. Eller det kommer även finnas ensamstående föräldrar. Och vad gör man då? Ja, då försöker man hitta någon som man i någon utsträckning litar på, som bor nära, som man vet oftast har egna barn och dessutom på nära håll kan se och har bra hand med barn. Och så blir det oftast ganska små barngrupper, ganska intimt, och det är ganska i närheten av hemmet. Det känns ju som en ganska naturlig sak att göra om man nu är så att man måste jobba båda föräldrarna. Och så jämförde vi ner med dagis, som är en stor institution där du har betalda dagisfröknar som säkert är jättetrevliga, men det är ändå så att de har ingen personlig anknytning till barnen. De kanske bor på andra sidan stan. De är tvungna att köra någon form av löpande bandsprincip för att få in så många som möjligt, etc, etc. Där har vi liksom den motsvarande statliga lösningen på problemet. Och jag... Ja, jag tycker skillnaden som vanligt illustrerar ganska fint vad skillnaden mellan frivillighet och statlig centralplanering. Kan du se? Ja, jag tycker du sammanfattar det jättebra. Jag håller med jättemycket i det här. Jag vet inte riktigt varför du ställde den här frågan från början, Klaus. Men jag skulle önska egentligen att vi hade varit hemma länge. Men nu i vår senaste har vi varit hemma båda två väldigt länge. Väldigt länge, men jämfört med de andra så har vi varit hemma länge. Och jag skulle ju kanske... Det var en dagmamma som vi har. Vi har samma med alla barnen. Och hon är typ som en familjemedlem. Om man frågar våra barn när de är typ i 2-3 års åldern, om de ska räkna upp de som de älskar, så räknar de upp mamma och pappa och syskonen. Och sen kommer Sussi då, som är dagmamman. Alltid med, och det har varit samma sak med alla barnen. Så att för min del så funkar den kompromissen, man kallar den det, väldigt bra. Men jag har ju flera gånger sagt till min fru att jag är beredd att göra riktig downsizing. Flytta ut på landet och bo rejält billigt och kunna ha en förälder hemma hela tiden och så. Det är någonting som vi aldrig riktigt har varit överens om med min fru. Prioriterar det nätverk och sånt som vi har där vi bor nu, när man bor i Stockholm i den staden och så. Så det har aldrig blivit så. Men dagmamma är en bra kompromiss. Ja, jag har faktiskt själv bitvis använt dagmamma. Och jag bara förstår, så är det inte helt lätt nu för tiden att få vara dagmamma. Du måste tydligen ha samma utbildning som en dagisfröken. Och det ska väl vara 4 år på högskola eller någonting för att kvalificera nu för tiden. Vilket gör att du måste dra på dig studieskulder. Och det är inte så lätt att komma in i det kommunala systemet heller, som dagmamma, jag förstår. Nej. Och många kommuner, de bara lägger ner dagmamma-verksamheten. Då har de ju hållit på att försöka göra det här flera gånger. Men det har varit ganska starka familjer som de har haft emot sig, inklusive den här dagmamma-gruppen som jobbar tillsammans här. Så att de har ju den här delen av Huddinge som vi bor i, där har
har de inte vågat ta det där steget. Men i stora delar av Huddinge så har de lagt ner dagmamma-verksamheten. Så kommunen erbjuder helt enkelt inte det. Då får man ju i så fall lösa det med liksom, egna redan skattade pengar och så. Det är ju väldigt, väldigt dyrt. Ja, jag kommer ihåg när jag var liten. Då tog ju alla dagmammor betalt svart naturligtvis. Det var ju slutet på 80-talet. Det var ganska fint kontantekonomin. Kanske min mamma också gjorde. Ja, jag frågar henne. Alla vettiga människor gjorde. Jag hade tänkt dra ett skämt, men jag tappade bort det lite. Men Klaus, jag trodde på allvar att du skulle säga att ja, nej, jag har ju också varit dagmamma. Ja. Riktigt så progressiv är jag inte. Är du inte det? Nej. Nej, det är full plats för det. Däremot har jag gått på dagis. Därför har mina barn aldrig gått på dagis. Nej. Nej, det är alltså, naturligtvis så vill ju det offentliga lägga ner allt vad dagmammor heter. Det ska ju vara fabriksproducerat naturligtvis, industriell skala, vilket dagisen är. Ja, det här är ju för om man går tillbaks längre i tiden så var ju det här med dagis och sånt, det var ju en nödlösning för ensamstående mammor som var tvungna att jobba för att försörja sig. Mm. Det var någonting ganska skamligt att lämna bort sina barn på det här sättet. Ja, och idag är det ju norm att man gör det när barnen är ett år. Och det här är något av det vidrigaste jag vet. Att det här är samhällsnorm. Och att man förföljer i princip kvinnor som... Som inte gör det. Som inte gör det. Va? Dels finns det en otroligt stark social press bland kvinnor. Och så finns det en... Och den här är ju sanktionerad från... Det allmänna då, att det är klart att du ska vara med och bidra till samhället och skatteintäkterna. Och liksom, vad gör du hemma med dina barn? Och tänk på de kommer bli jätteefterblivna och socialt missanpassade och så vidare. Och det här är något där fullständigt vidrigaste jag vet, den här dagishetsen som råder. Och det här är ett arv från Myrdalarna. Jag vet, du har läst boken nu, Kris i befolkningsfrågan, Peter. Jag har också läst den. Och det är oerhört fascinerande läsning. Ja, vi tar igenom hela boken. Ja, jag har läst en del av den. Det är en hemsk läsning. Ja, den är intressant faktiskt. För att, och det får bli dagens bok sen som jag rekommenderar. Men om man ska gå igenom liksom lite bakgrunden till den här boken, Kris i befolkningsfrågan, så var det ju så att med industrialiseringen så skedde en kraftig omvandling av samhället. Inte minst familjerna. Innan så var ju då människor, de flesta var jordbrukare och bodde på landet. Och familjen var liksom en naturlig, ja, det var en ekonomisk enhet. Och man jobbade tillsammans och ja, man fick mycket barn och sådär, var stora familjer. Och sen med industrialiseringen så började folk flytta in till städerna. Man fick ett liksom egendomslöst klass, proletärer. Och... barnen blev en ekonomisk börda på ett annat sätt än vad de varit på landet om man använder dem som arbetskraft. Och i samband med det där då så uppstod den här sociala medvetenheten att arvet från kanske den franska revolutionen eller upplysningen att vi måste ta hand om alla fattiga. Trots att man kanske varit ännu fattigare tidigare på landet. Men när folk flyttade in till stan i samband med det då så uppstod det här omhändertagande tankarna. Och att det på något sätt var liksom det allmännas uppgift att göra det här. Och då började man dra slutsats. Det var väl kanske att städerna var lättare att falla igenom. Jag menar, ute på landet så... Var det någon som tog hand om det, tror jag mer. Men dessutom kunde du väl inte det riktigt. Skammen förknippade med att inte kunna försörja dig själv eller något sånt. Eller inte ta hand om dig själv snarare, om man säger så. Var nog för stor och höll nog många liksom rätt sida av saker i livet. Jag tror att städerna erbjuder en miljö där folk kunde liksom trampa igenom och falla ut. Sen ser människor som går i staden människor som får väldigt, väldigt illa på ett sätt som de antagligen inte ser det på landet.
Det finns ju en, det är en ganska intressant analys. Jag tänkte dra något liknande. Det har ju lite med just det med lönearbete att göra också. Innan folk flyttade in till städerna och jobbade i fabrikerna, jobbar du på landet så föds du i princip in i ett ekonomiskt system som du kommer leva i. Och det finns både fördelar och nackdelar med det, men så att säga, den sociala tryggheten är lite större. Sen naturligtvis var det ju så att folk flydde ut i städerna av en anledning, nämligen att det fanns mer social frihet och mer ekonomisk frihet där, och när fabriksväsendet började uppstå så kunde man ju ta jobb som lönearbetare. Något jag tror periodvis hände, som var en av orsakerna till den sociala misären, var att folk flyr till städerna och sen skaffar de jättemycket barn, och sen kommer en av de här berömda ekonomiska nedgångarna. Och då helt plötsligt har de inget nätverk, ingen bekanta att falla tillbaka på, utan de kan enbart försörja sig som lönearbetare. Och då får du just det här att du får stora grupper människor som i princip blir tiggare, uteliggare och så vidare. Mm. Men precis som du säger, det var nog lite osynligare på landsbygden, men människor är ju inte dumma. De tog sig ju till städerna för att det gavs bättre ekonomiska möjligheter där, och det var ju ett val människor gjorde. Men då blev ju det också mer synligt sen de gick illa för. Mm. Ja, precis. Jag kanske är helt ute och cyklar, men jag har en känsla av att det inte var, inte bara att det var mindre synligt, jag tror att det var liksom helt enkelt ovanligare att människor läts liksom falla igenom helt och hållet ute på landsbygden. Jag tror att man hade en helt annan naturligt sätt då. Jo, men det ligger nog någonting i det, det tror jag. Så fanns det ju mat. Mat fanns det ju alltid på landet ändå. Alltså man, det stämmer tror inte, man, om det inte var riktiga olycksår så behövde man ju inte svälta på det sättet. I alla fall, vad som hände var att man drog då liksom slutsatsen att fattigdomen berodde på överbefolkning. Och så behövde man då omfördela resurser. Och man trodde att det skulle kunna lösas om man tog då från en samhällsklass gav till en annan. Och i samband med det här då på slutet på 1700-talet så skrev då Malthus, den berömde, en bok om just befolknings- och fattigdomsproblemet. Och han är ju känd, Malthusianismen. Och hans tes var ju då att befolkningen ökar alltid exponentiellt som kaniner. Mm. Men näringsutrymmet, som de kallar det, ökar bara linjärt. Och alla vet ju att en exponentiell funktion alltid kommer att övervinna en linjär funktion. Och på så sätt så uppstår det då en kris, att det blir svält och död. Och på så sätt så regleras då folkmängden och anpassar sig till näringsutrymmet igen. Men att det alltid utövas en press på näringsutrymmet. Och den här boken skrev han som ett motargument mot de socialistiska omfördelningstankarna som rådde. För att de var ett hot mot den bestående borgerliga ordningen där man ansåg att ordningen är som den är, egendomsförhållanden är som de är, och vi ska inte göra våld på naturen genom att liksom börja mäcka med samhället. Och hans bok då stödde ju den tanken och gav argument för det och sa att det spelar ingen roll om vi omfördelar, därför att den här järnhårda lagen, den gäller ändå. Och sen så gick tiden lite grann, och vid slutet av 1800-talet så blev den här frågan då väldigt brännande igen, slutet av 1880-talet ungefär. Då kom de här nymalthusianerna. För då kom vi då till preventivmedel hade uppfunnits. Och då menade man att vi kan då råda bot på fattigdomen genom att människor frivilligt begränsar sig, hur mycket de förökar sig. Får jag bara skjuta in här? Ja, visst. Jag måste bara skjuta in. Visst är det precis samma sak man säger om Afrika i dagsläget? Jajamän, precis samma sak. Det var allt jag ville skjuta in. Så du har ju Världshälsoorganisationen som är där nere och kör preventivmedel och så vidare. Och då förstår de inte att i en så primitiv ekonomi så är barnen din framtida trygghet. De vill alltså förhindra människor att skaffa sig trygghet och försörjning för sin ålderdom. Jag tror att bara vi ger dem kondomer så löser vi alla problemen.
ja, då svälter de gamla istället. Så tror man att man ska ersätta den här förlusten då genom att utbilda dem eller någonting sånt där. Men vad ni säger nu, Hans och du, är alltså att man har en malthusiansk syn fortfarande i fast nu förflyttat till Afrika och nutid. Man har liksom inte... Men nej, tror fortfarande alltså, på den här linjära utvecklingen på ekonomin då. Så, man tror inte på den för västvärlden. Nej, men så är det. Man hävdar ju att Afrikas stora problem är att de blir så många så att de svälter ihjäl. Och att om de bara inte vore så många så skulle det inte vara ett problem. Och då kan man ju bevisa väldigt lite om ekonomi. Men det är ju så argumenten går fortfarande. Jag blir så chockad när du säger så. Ja. Det finns för mycket afrikaner helt enkelt. Klaus, du vet att någon kommer klippa ut den där 2 sekunderna. Och sen kommer de säga att Klaus är en mycket, mycket ondskefull man. Ja. Nej, det är så de argumenterar. Ja. Och det är synd att inte fler ser att det är samma gamla visa igen. Det är inte så att de har för mycket befolkning, det är så att de har för lite kapital. Det är alltid så, fattigdom beror på brist på kapital, inte på överskott av befolkning. Och det är alltid annans befolkning, det är aldrig mina egna barn som är för många, eller jag själv, eller min familj, utan det är alltid någon annan som har blivit för många. Men den här malthusianska tanken då, på 1880-talet så kom det här och man drev då hårt inom vissa läger den här nymalthusianska tanken. Och intressant nog, en av de kraftigaste förespråkarna, det är vår vän Knut Wicksell som höll skandalösa föredrag på det här temat. Jag ska läsa lite grann vad de skriver om honom här i Kris i befolkningsfrågan. Det är lite sådär föraktfullt. Med viss rätt, tyckte jag. Ja, absolut. Jag tycker i huvud taget de första kapitlen i den här boken är väldigt rättvisa. Ja, men det finns en intellektuell helhet i den som man är ovan vid faktiskt i sådana här pamfletter. Ja, men sen i de senare kapitlen när de sen går in på förslag på åtgärder, en fullständig kollektivisering av samhället, så en fullständig orgie i kollektivism och centralplanering. Men de första kapitlen är faktiskt väldigt intressanta och ger en bra historisk redogörelse. Jag ska läsa här vad det står. Sent omsider når så slutligen befolkningsdiskussionen även på allvar vårt avsides belägna land. Emot slutet av 70-talet, 1870-talet alltså, vandrade på Uppsala kullerstensgator bland många andra en student, Knut Wicksell, och grubblade över världsgåtorna. Han måtte ha fått tag på en av den tidens brännbara litteratur från den stora världen. Bland annat föreställer vi oss John Stuart Mills uppbyggelseskrifter om friheten, den nya moralen och kvinnans jämlikhet. Kanske också denna stora klassiska lärobok i nationalekonomi. Han hade tydligen letts tillbaka till Malthus och hela den gamla striden om befolkningstrycket. I alla fall då så... Han hyllar honom som ekonom här, eller hon, det är väl Alva Myrdal som skriver den här boken. Men vad som hände sen var då att det här med primitivmedel blev då mer använt och nymalthusianernas plan eller önskan gick ju i uppfyllelse och med besked dessutom. Därför vad som hände sen var att befolkningstillväxten avtog och blev födelsetalen blev inte alls, de blev för låga för att man ska kunna upprätthålla befolkningen. Och det är det den här boken handlar om då, att nu har det plötsligt, på 1930, när publicerades 1934, nu har det vänt och blivit istället en kris i befolkningsfrågan. Vi kan inte längre upprätthålla befolkningen. Så då är frågan, vad gör vi åt detta? Och det är det som den här boken handlar om sen då. De går väl igenom malthusianismen och nymalthusianismen av en ganska speciell anledning. De gör det här för att vi ska göra oss av med gamla tankar. För att kunna liksom göra oss av med dem så måste vi först ta upp dem. Och, ja, just det. Och lukta på dem och känna att de stinker eller någonting sånt. Och kritisera sönder dem, ja, precis. Jag har det här förresten, kan jag få läsa det? Ja, visst. Det här är alltså varför de pratar så mycket om malthusianismen och nymalthusianismen. Våra tankar rinner ju alltid fram över decenniernas lagrade doktrinfossil, vare sig vi vet det eller inte. Och mest så när vi inte vet det. Dessa döda tankar grumlas som ett bottenslam alla våra föreställningar och åsikter.
Genom en tillbakablick kan man göra en rationell utfällning och frånsidning. Där ligger egentligen värdet av en historisk orientering. Den ska frigöra oss från det dödas makt över vårt eget liv. Traditionen, det vill säga den irrationella bindningen av våra föreställningar och åsikter, kan övervinnas blott genom att den intellektuellt fixeras, förklaras och kritiseras. Just det. Så. Oj, det var det mest progressiva jag någonsin sa. Vi slänger ut all tidigare kunskap och betraktar allt som vi tidigare kommit fram till är per definition fel. Bara om vi erkänner det så kommer vi komma framåt. Ja, det finns någon slags determinism i det, att tankar och idéer hela tiden blir bättre. Så en ny idé är per definition bättre än en gammal. Jätteintressant. Jag anar Hegel. Ja, det är säkert Hegels fel. Men den här boken är oerhört intressant som ett historiskt dokument också. För det är ju innan nazismen har brutit igenom, va? Och de här vissa andra idéer. Och det är ju ungefär i samma tid som det här med rashygienen kommer till. Så de kritiserar idéer som rashygien och liksom klasskamp. Men de förordar då socialism, omfördelning, centralplanering på befolknings grund. Va? För att rädda befolkningen så måste vi minska kostnaderna för de som föder barn. Så att men det, i huvud taget är en ganska praxeologisk syn på det hela. De pratar mycket om människors värdeskalor och hur de liksom väger det ena och det andra. Och då måste vi göra det lättare då för de som är villiga att föda barn. Vi delar på den bördan i samhället. Och det gör bland annat genom att inrätta dagis och skolor som bjuder på skollunch. Och vi ska ha gratis sjukvård och hela det här paketet som vi sen har fått på oss då. Men de blandar också in idéer som folkets kvalitet. Här har vi till exempel inledning på kapitel 7. Den profylaktiska socialpolitikens direkta uppgift är att framskapa ett bättre människomaterial. Precis. De använder många sådana där ord alltså, som man verkligen studsar på. De har fått en annan laddning i vår tid än vad de kanske hade. Jo, men bara att sänka sig till att kalla det för människomaterial tyder ju på att man har en fruktansvärt skev syn på vad människor är från början. Det är ju, alltså, man skulle kunna prata om genmaterial om man talar om kossor till exempel eller något annat djur som man föder upp. Men på något sätt får man ju känslan av att det är precis så de ser på människor. Ja, visst. Ja, jag har en till här då. De pratar om kvalitetsproblemen med befolkningen. När det är fråga om synnerligen oönskliga egenskaper kan man då ledas till försök att genom sterilisering och på andra vägar förhindra fortplantning av individer som bär dessa egenskaper. En positiv eugenik å andra sidan, som alltså har till syfte att främja fortplantning eller åtminstone borttaga de onödiga hindren för fortplantning av individer med särskilt önskliga arvsegenskaper, står också så som en framtidsdröm. Ja, det är verkligen Übermensch ideal här alltså. Och på rashygien hade jag också någonting här som jag tog upp. Jag pratade om biologiskt degenererade individer här på ett ställe. För vissa defekter har man dock vunnit så säker kännedom om arvshotet att man vågar avgöra sådana egenskaper beteckna ett urval av individer vilkas fortplantning ej är rashygieniskt önsklig. Ja, förlåt. Ja, nej, men det här bör ju tas upp. Och det här är väl en av anledningarna till att vi hade sterilisering av vissa människor i Sverige ända in till början av 70-talet. De idéerna kom ju rakt härifrån. Och det är ju en del av arvet. Förmyndarstaten har ju samma, till viss del samma arv. Och det är värt att påpekas. Ja, det här är ju en bok som i mångt och mycket ligger bakom hela den välfärdsstat som vi dras med idag. Och då kan man ju fråga sig, hur lyckad har den här politiken varit när man omsatt det här i politik sen? Har vi lyckats undvika då den här stagnerade befolkningen? De ser ju det här som ett hot. I ett kapitel så talar de om det här befolkningsoptimum, som tydligen var något begrepp på den tiden, att vara den optimala folkmängden i ett land. Och då menar de, det är nonsens att prata om befolkningsoptimum. Det är ett nonsensbegrepp.
Men samtidigt så har de en idé om att det ändå måste upprätthållas en viss befolkning. Så det är lite motsägelsefullt på det sättet. Så frågan är, och de var ju oerhört rädda för att befolkningen skulle sluta föröka sig. För det var dit trenden pekade. Man upprätthöll ju inte ens ersättningsgraden. Man födde inte tillräckligt mycket barn ett tag. 2,1. Så de drog ut den kurvan liksom rakt ut och så, det här, ja, vi kommer ta död på oss själva. Det här är ju någonting som händer i vissa länder i Europa idag. Jag vet inte, ja, även i Sverige. Grekland håller på. Ja, Tyskland, Italien är bland de värsta, tror jag. Japan har det så, eller? Japan ska vi inte prata om, de håller på att försvinna från jordytan. Vad tror ni det här beror på då, det här att folk slutar föröka sig? Är det ett problem, och vad beror det på, och vad gör man åt det? Finns det någon frihetlig... Men det finns ju ingen libertariansk synpunkt på om folk inte vill föröka sig. Men finns det någon ekonomisk förklaring? Finns det någon... Om man nu tycker att det är önskvärt att upprätthålla en viss folkmängd, vilket jag kan tycka är en subjektiv åsikt som jag har. Men vad är rätta vägen att gå? Ja, till att börja med så kan man väl... Fortsätt, Hans. Nu pratar vi mun på varandra. Ja, jag testar att fortsätta. Till att börja med kan man ju komma fram till att precis som allt annat kommer det säkerligen variera. Ibland så skaffar folk fler barn, ibland färre. Och det ser vi också att det är någon form av lite cykliskt fenomen sådär, som är lite svårt att förutsäga. Men om man ska göra en fin praxeologisk analys, eller kanske till och med en samma analys som Mises gjorde över varför socialismen inte fungerar, så är det ju som så här att ju mer välstånd som finns, desto högre incitament för att skaffa fler barn. Och ju mindre välstånd, desto mindre incitament. Med vissa abrovinker ska sägas, till exempel som det som vi tidigare nämnde, att i fattiga länder så skaffar man många barn för att försörja när man blir gammal. Men på det stora hela så reagerar människor agerar ju på incitament mycket. Och det här tror jag fungerar, särskilt i en modern ekonomi, en industrialiserad ekonomi, så tror jag det fungerar ganska bra om man bara inte lägger sig i det. Däremot när staten går in och börjar peta i det, då börjar man ju skapa konsekvenser. Åt ena, man ger barnbidrag och man ger bidrag till ensamstående mödrar, då skapar man fler ensamstående mödrar och så vidare. Men sen som sagt, sen är det ju en subjektiv preferens. Jag menar, världsbefolkningen kommer ändras i den riktning som folk, som människor, folk kommer föröka sig så mycket som de känner för snarast. Ja, jag skulle vilja gå tillbaka till familjen då också. Jag tror de här starka familjerna tenderar att vara större familjer. Men på något sätt, ja, det skulle kunna vara en framtid som man kan se. Ja, det finns ju visst historiskt belägg liksom för det. Ja, precis. Jag sa att det finns ett visst historiskt belägg för det. Om vi kollar bakåt i tiden så var det ju så att det fanns ju någon form av familjeideal, och det var väl inte så att alla skaffade 17 barn, då hade ju inte gått. Men det fanns ju ett värde i familjen, och man ville ha barn. Det var liksom ett mål i livet för väldigt många. Det var så att säga den naturliga vägen, det var så det alltid hade varit. Det kom in lite på den tradition, och det var så man fortsatte att göra med viss variation. Men nu när familjen inte ses som egentligen något speciellt, någonting viktigt att värna om sådär, ja, då är det väl kanske färre som är intresserade. Man vill förverkliga sig själv istället och resa oss i världen och ja, dittan och dattan istället. Och det är väl helt okej om folk vill det, men det är ju på något sätt lite artificiellt just så som det är idag. Ja, jag tror också att det har lite grann att göra med vad man uppskattar och vad man vill med livet. Varför är man... jobbar och så vidare. Där med att man har två stycken personer som ska förvärvsarbeta då, om jag tar en vanlig kärnfamilj. Så ja, ska man ha två personer som arbetar för att upprätthålla någon slags materiell standard. Så. Men man kan ju värdera helt andra saker. Just till exempel att vara hemma med sina barn. Att kunna ha mycket fritid i, vet jag vad man vill göra med den, men hellre än att man ska bo väldigt flott eller ha alla grejer som alla andra har och sånt. Så att jag tror att, jag vet inte,
Det är en konsumtionshets idag som är ganska deprimerande, tycker jag. Jag gillar ju att försöka hitta, liksom, påpeka att staten är skyldig i allt. Om jag kan försöka få dra lite kausaliteter här, så man brukar ofta kunna se i inflationistiska ekonomiska miljöer hur människors värderingar påverkas till att bli mer kortsiktiga. I det allra mest extrema fallet så handlar det om att bränna pengarna idag för att de är bara hälften så mycket värda imorgon. Men även i en mindre inflationistisk miljö där det är billigt att låna, konsumera och så påverkar det här människors tidspreferens. Och att skaffa barn är ju någonting som man måste ha rätt lång och rätt hög rätt låg tidspreferens för att göra. Det vill säga, ja, idag är det ju så i vårt samhälle. Va? Barn är ju inte liksom en ekonomisk tillgång, men en ekonomisk börda. Och idag kan jag spara till min pension genom att sätta in pengar på banken eller i madrassen. Jag behöver ju inte barn på det sättet. Och i en sån materialistisk miljö som våran, och där vi hela tiden har en stat som hetsar oss till att göra karriär, att kvinnorna ska ut och arbeta och bidra till statskassan, så får vi naturligtvis en familjefientlig attityd. Det finns inget värde, som du säger, Peter, det finns inget värde i, liksom, familjelivet i sig om man inte som förmår plocka upp det av sig själv någon annanstans ifrån, i strid med det här som pågår. Det är ju en värderingsfråga. Det är ju det vi kommer fram till. Att det är ju en värderingsfråga, och det är ju inte upp till oss att sitta och säga vad som är rätt värdering och fel värdering. Däremot så är det ju värt att påpeka, precis som du gör, att staten ger ju incitament och staten påverkar värderingar. Och de värderingar vi har sett under nästan hela mänsklighetens historia tycks i viss utsträckning vara på väg att försvinna. Det finns någon som säger att barndomen är en viktoriansk uppfinning. Det var inte förrän den viktorianska eran som barn slutade att vara. Innan dess så blev barn vuxna så fort de kunde arbeta. Och i och med att man började uppnå en viss mån av välstånd, så började man se på barn som att de hade rätt till en barndom, så att säga, och så vidare. Och det här är ju en värdering som vi nu tycker är väldigt fin, att barn ska ha en barndom och så vidare, och de har rätt till det på något sätt och så vidare. Och det är väl lite det som finns kvar av själva familjetanken, att vi fortfarande är barn, har vi relativt höga tankar om, även om vi ofta lyckas gå på villovägar även där. Men det är så långt som det sträcker sig, det här tidigare tanken om att en familj är någonting viktigare än bara flyktiga saker, utan det är någonting man bygger för livet och så vidare, bygger på väldigt lång sikt, och det är någonting som har ett egenvärde och så vidare. Det har ju väldigt, väldigt stor utsträckning försvunnit, och det kan jag väl tycka är ganska synd. Det känns lite onaturligt, just för att det är så naturligt med familjer, om du förstår vad jag menar. Ja, dessutom har det, tror jag, det hänger ihop med sekulariseringen av samhället. Jag menar, där jag bor nu då, i Utah, här är en av de få ställen i USA som producerar mer barn än man gör, så att säga. Och det har ju en religiös förklaring på den syn man har på barn och familjer. Där man inte har det, om man tittar på de liberala ställena i USA, så producerar sig nästan inga barn alls. Är det mormonland eller? Utan. Det är mormonland, precis, absolut. Och här är familjen är väldigt central i, liksom, den världsåskådningen. Och det gör ju att man har stora familjer. Och det finns ju ett, när jag ändå har börjat fiska i mörkna vatten här, fiska på du. Men Det finns ju ett rätt fånigt begrepp som kallas för white genocide. När vi talar om det här med invandring och sådana saker. Va? Att det pågår någon slags kamp mot att döda den vita rasen eller något sånt. Men om man vill att den vita europeiska rasen ska överleva, men sätt det gå. Jo, men faktiskt, sluta gnäll. Det är väl, det,
det är ingen som dödar den vita rasen. Det är den som dödar sig själv i så fall. Ja, det är ju... Och har man då värderingar som säger att det är, liksom, det är viktigt att den överlever, om man tycker det, så ja, det är bara att sätta igång en bidrag istället för gnälla. Min fru har en variant på den där, lite grann. Inte, hon bryr sig nog inte riktigt, hon oroar sig inte över den vita rasen på något sätt. Men hon, i alla fall, hon är från början, jag vet inte, när hon var redan liten så visste hon att hon ville ha många barn. Jag har inte vetat om att jag vill ha många barn för nu när jag har många barn. Men hon har typ, för varje barn som kommer så har det inletts av en lobbying från hennes sida. Då. Och det är en sak som hon har kört med. Ja, men har du sett hur fin vår första dotter, vad fin hon är? Och, har vi inte en skyldighet att göra fler när vi bevisligen kan få så här fina barn? Liksom. Och något slags bidrag då till samhället då med fina och välartade barn. Så i den här familjekomponenten så kan man ju resonera så att man säkrar familjens kulturella genetiska arv genom att skaffa sig många barn. Och gör man det i större skala så kommer vi kanske kunna rädda den vita rasen då. Ja, vi är inte så noga med det där med den vita rasen. Jag har aldrig brytt mig särskilt mycket om det där med hudfärg. Men det är ju nej, intressant. Jag är själv latino så. Ja. Men det som är intressant med just med... Det finns ju många människor som blandar ihop västerländsk civilisation med någon form av vit ras. Ingen nämnd och ingen glömd, men det finns ju många historier som har gjort det. Det de missförstår i dagsläget är att det är ju den västerländska, västerländska civilisationen som håller på att gå under. Det är inte någon form av vit ras som håller på att gå under, utan det är just det västerländska kulturarvet som håller på att gå under. Tack vare, ja, en del statliga påhitt, en del kulturella strömningar och så vidare. Och det är ju tyvärr fruktansvärt vanligt i vissa kretsar att man väljer att likställa just kulturen med etniskt ursprung eller hudfärg och så vidare. Men jag skulle vilja hävda att det är en till stor del felaktig, eller en fullständigt felaktig slutsats. Det vi ser snarare är ju att vissa kulturella tendenser, särskilt sådana som finns i västvärlden, gör att folk skaffar färre barn och att befolkningen minskar. Att det sedan kommer in människor från annan bakgrund eller från annan etnisk bakgrund, andra länder då. Då tolkar man det som att det är en ersättning och man håller på att ersätta den nuvarande befolkningen med en ny befolkning. Då. Och det här är som sagt, de som mest raljanta säger att det här handlar om, vad är det de kallar det? Befolkningsutbyte. Ja, precis. Men för att återvända till tråden. Jag menar, för det första så är det fullt naturligt att om vi blir färre så dyker det upp andra människor. Då finns det ju massa hus och saker över. Men det är också så här att om man nu är del av någon form av kulturell tradition som man vill bevara, ja, då har du inte så mycket mer val än att skaffa barn. Det är faktiskt så. Nej. Och sen det här eviga kollektiviserat. Jag menar, jag struntar väl fullständigt i hudfärg. Och jag kan inte se mig som att jag tillhör en hudfärgsgrupp. Det är så bisarrt så jag vet inte. Däremot kan jag ju känna någon form av samröre med den kulturella bakgrunden vi har. Och där kan jag tycka att det är lite synd att det är en kulturell... Nu kommer det ta väldigt många generationer innan västerländsk kultur dör, om den nu gör det. Men jag kan tycka att det är tråkigt att det ser ut som att den är på väg i fel riktning och att kulturen blir mer och mer urvattnad och mindre av den finns kvar. Bra att du bringar ordning i samtalet här. Har jag räddat oss nu? Ja, nu har friskrivningsklausulen undertecknat. Kommer du ihåg, var det första avsnitt eller andra som vi var tvungna att påpeka att vi tänkte använda oss av friskrivningsklausul? Ja, det var det kanske. Ja. Får jag läsa lite Myrdal här? Ja, precis. Gör det. Det var det här om födelsekontrollen då som skulle leda till allt för kraftigt minskad folkmängd. Födelsekontrollen framstod dessutom i och för sig, så det här, nu redogör han för de konservativas ståndpunkter som man inte nödvändigtvis håller med om. Födelsekontrollen framstod dessutom i och för sig som ett onaturligt ingrepp i skapelsens ordning och stred emot den kristna religionen. Den såsom följd inträdande befolkningsminskningen skulle beteckna en rasens degeneration och betyda släktets självmord.
När befolkningstrycket minskade skulle landet översvämmas av invånare från främmande folkraser med högre fruktsamhetstal. Med de starkares rätt skulle dessa överta och omforma vårt dyrbara kulturarv. Denna invasion skulle därtill kunna dra med sig internationella förvecklingar och riskera vår fred. Samtidigt skulle därvid de minskade barnkullarna sänka vår försvarskraft och blottlägga landet för rovlyssna erövrare. Redan ja, där alltså. Jag läste det där. Det var ju verkligen déjà vu. Ja, det är redan där så fanns de tankarna cirkulerandes alltså. Men det här var de konservativa. De konservativa som sa det. Invändning mot jaha. Vad intressant, så den här idén går att spåra ända där alltså. Jag sitter ju tre stycken konservativa med samma invändning. Ja, men alltså mekaniken i det här är ju inte helt felaktig. Alltså, den kan man ju tycka om man vill, om det är rätt eller fel. Men de konservativa syn på det här var kanske inte helt... Nej, det var ju inte orimligt så tillvida att om vi nu antar att preventivmedel får sånt genomslag så att befolkningen raskt krymper. Ja, men då säger sig självt att någon annan kommer att börja flytta in. Och det är ju naivt att tro att inte politisk makt utgår från hur stor väljarbas man har, så att säga. Ja, i slutändan spelar det ingen roll vad du har för grundlagar och värderingar idag. I slutändan så är det ju bara en demografisk fråga, men de som är flest kommer ju att omvandla samhället till hur de vill ha det. Mitt stora problem med hela resonemanget är ju det faktum att återigen, man vill att någon ska göra något åt det. Man har dels bestämt att man har bestämt sig för en värdering. Det här är dåligt. Vi måste bevara saker som det är nu. Det är folk som är nu. Å ena sidan så har man beslutat det här, och det har man beslutat åt alla. Och sen kräver man att någon ska göra någonting åt det. Och det är då man ser de väldigt otrevliga tendenserna i världshistorien om rashygien och sånt här annat. Just det. Det som är otrevligt med det är också liksom, jag vet inte, de är så himla arroganta. Jag läser den här boken, jag har inte läst den hela, men jag har ju ändå hunnit komma till de här delarna där de har sina lösningsförslag. Och man ser ju, de tror de kan designa samhället liksom på väldigt detaljerad nivå. De tror att människorna, livsmiljö, det är någon slags ratt. Om man skruvar lite på den så kan man få till den här förändringen i samhället, kontrollerat i någon annan ände. Liksom. Jag vet inte, de har ju inte läst Hayek. Eller, bevisligen inte. Han hade inte skrivit sina grejer då. Nej, inte alla sina i alla fall. Så att mycket av det här, just det här sociala ingenjörskapen, jag vet inte, det är de här som är den liksom, de urprästerna i det. Men det slår mig gång på gång när jag läser boken liksom, att de är väldigt, väldigt övertygade om att de här sakerna går att designa. Ja, Alva, hon fick ju Nobelpriset, fredspriset 1982. Och Gunnar och fick man, ekonomipriset, va? Det så kallade ekonomipriset. Med Hayek av alla människor. Ja, 1974, ja. De delade, precis. Med Hayek, ja. Det var knasigt. Det är en udda händelse. Det var ingen som förstod vad som hände där. Så kallad helgardering. En från vänster, en från höger. Ja. Ja. Vi börjar närma oss färdiga, tror jag. Men får jag föreslå en libertariansk strategi? Det tycker jag. Eftersom de liberalt sinnade, socialliberalt sinnade, inte förökar sig, så kan ju vi som är libertarianer föröka oss desto mer. Yes. Och fostra barn så som Peter gör, och med lämpliga värderingar. Så tar vi över världen på det sättet. Och skaffa dig då gärna en sån där präktig kvinna som du har, Peter. Med såna sunda värderingar. Så några generationer senare så kanske vi kan ta över världen.
Nej, men det är en bra strategi, tror jag. Ja. Som sagt, familjen tror jag är grundcellen i den här strategin. Allt är inte mörker ibland så råkar man på ljusglimtar när det gäller. Jag råkade höra på radion häromdagen, Peter Morgon, bland annat om de där napparna. Men sen hade de ett inslag som handlade om en aktivitet som de gjorde för 20 år sedan. Jag tror posten var inblandad på något sätt. Där människor fick skriva brev till sig själva som skulle öppnas om 20 år. Ja, just ja. Ett ganska spännande experiment och så. Men där intervjuade de en kvinna, 39 år. Det är Jessica. Så hon hade skrivit, hon var med i det här projektet då. Och så 19 år så hade hon skrivit brev då till den 20 år äldre versionen av sig själv. Och så när hon pratade med den här intervjuaren så hörde man att hon var stolt över det här brevet och att hon frapperades av att hon var så mogen redan som 19-åring. Och så frågade reportern lite grann vad hon la i det här och vad menar du med mogen? Har du ett exempel på det? Och så tog hon, jag hade börjat fatta sympati för den här kvinnan redan innan med honom. Men då tog hon verkligen nästa steg där, för då var det så här, ja, till exempel så påminde den här 19-åringen mig om att jag skulle komma ihåg att jag hatade dagis. Och ja, liksom, och vad det innebar då. Och sen då kunde hon berätta då, som 39-åring hade hon skaffat barn, tror jag, rätt tidigt. Det läser jag på henne. Och då hade hon just tagit det där rådet. Utan att få det från 19-åringen så hade hon ändå följt det. Man hörde hur stolt hon var när hon berättade. Och hon hade sakat karriär på det här. För att vara hemma mycket med barnen. Hon sa inte hur mycket hon har varit hemma. Men det lät som hon helt enkelt inte hade haft sina barn på dagis. Och så, utan hon hade stannat hemma med dem. Och jag blev så fantastiskt glad att få höra på den. På någon, jag tror inte hon är ens medveten om det här som vi spekulerar i lite grann, att det inte är riktigt det korser liksom, att säga att man prioriterar barnen på det sättet. Så, men hon levererade det där budskapet, så att jag vet inte hur många som lyssnade. Men nej, det var fantastiskt. Ja, det är väl nästan det mest libertarianska och rebelliska handling man kan göra idag. Det är väl att gifta sig tidigt, skaffa många barn och ta hand om dem själv. Så att det rekommenderar vi. Ja, ingen annan gör ju det, så att varför ska inte vi göra det då? Vi är lite mot strömmen. Vi har två små administrativa punkter kvar. Och så ska Hans läsa en dikt också. Administrativ puck 1 som Peter nämnde i början. Vi tänkte ju annonsera lite efter folk som vill hjälpa till. Om det finns någon där ute. Och dels har vi redan sagt att om någon kan redigera ljud så får de gärna anmäla sig om de vill redigera lite Radio Mises åt oss. Ovanpå det så ser jag här i listan att någon har efterfrågat en webbdesigner för att hjälpa till och göra om webben lite. Den är väl på sin andra version nu, om jag minns rätt. Vi pratar alltså om mises.se. Ja, precis. Ja, det är dels är det själva webben, men det är uttaget i vårt arbete som vi försöker driva nu, någon slags, ta det här till någon slags nästa steg och växa våran publik. Mm. Och då blir presentationen blir väldigt viktig. Vi har redan, som jag brukar tjata om, det världens bästa innehåll. Eller åtminstone Sveriges bästa innehåll. Men vi måste hjälpa det här innehållet med väldigt bra prestation, och då ingår det här att man har, kan man ha en driven designer med i teamet, så presentera vårt material ännu mycket bättre. Ja, det är alltså Peter som är vår nya webbguru, så det är honom ni kommer få förhandla med. Men finns det någon som är intresserad så tar vi hemskt gärna emot hjälp. Det var den ena pucken.
Sen tänkte jag jättekort. Webbtsar vill jag kalla mig. Vad sa du? Webbtsar vill jag kalla mig. Ja, webbtsar, ja. Obama har ju sina tsarer. Ja. Ja, webbtsar Peter. Sen väldigt kort, och det här lovar vi återkomma till. Någon frågade hur det går med Human Action-översättningen. Som är ett projekt som har pågått ett tag nu. Och vi ställde frågan vidare till Joakim Kempe, som är den som driver det från våran sida. Och han låter meddela att både översättningsarbete och granskningsarbete är ju, pågår fortfarande. Utöver att den ska översättas så ska översättningen granskas, och det är inte en gång och det är inte två gånger och det är inte tre gånger, utan det är många gånger det ska granskas. Och det är helt enkelt för att, ja, det är en väldigt viktig översättning. Man får väl lite bara en chans att göra det här, även om man naturligtvis kan göra det bättre i efterhand. Men det ska ju bli bra, bättre, bäst första gången. Så att, och vi är flera som är inblandade i att sitta och granska texter på olika nivå och så vidare. Så det pågår, men det är ju inget arbete som kommer vara klart imorgon, utan det är många månader innan det är färdigt. Var det något mer som jag lovade säga? Eller tror vi Joakim är nöjd sådär? Jag tror han är nöjd. Jag skulle vilja berätta lite också om våra andra aktiviteter, förutom Radio Mises. Ja! Så hoppas jag att de som följer vår Facebook-sida har upptäckt att vi har tagit tag i den lite och är mer aktiva i den, och vi tänker bli ännu mer aktiva där. Så att det är det ena. Om ni inte följer oss på Facebook redan, så hoppas jag att folk slänger sig på. Just det. Den och liksom likar vår sida där. Ja. Twitter vet du, Klaus, att han har försökt med. Alltså, vi är inte jättebra på Twitter, någon av oss, men även där så försöker vi nu att skärpa till oss och vara lite mer aktiva på Twitter. Jag har upptäckt att vi har några stycken väldigt trogna följare på Twitter som skickar vidare vårt material och så till sina följare och så vidare. Så det känns jättebra. Och sen har vi våra nya medarbetare, får jag kalla honom redan, Topias, så, som har dragit igång en subreddit på den sociala nyhetssajten Reddit. Så kan man skapa såna här subkategorier. Och han har lyckats lägga rabarber på subredditen Frihet. Ja, det är bra gjort. Jag hoppas att vi har länkat till det här sen i podcast-informationen sen också. Och sen så skulle jag vilja kanske också plussa lite för våran memgenerator som just nu kan producera Romson memes. Men vi kan ju komma och ändra på det sen och producera lite andra sorters mem. Adressen till den är enromson.se. Så kan man skapa sig. Det är en fantastiskt rolig. Ja, det är jag kan inte önska som blir långvarig. Nej, det är väldigt konstigt faktiskt. Hon är verkligen perfekt som minister. Och sen kan man hjälpa Mises.se genom att helt enkelt bara sprida våra länkar. Och ge, nu när det börjar fundera på lite jul och sådär, så kan man tänka på att ge bort en podcastprenumeration till släkt och vänner. Kostar ingenting. Nej, kostar gratis. Ja, då tänkte jag avsluta med att citera en dikt. En dikt som man nästan kan misstänka är ett svar om kritik till myrdalarna och deras centralplaneringsiver. Den är skriven av en ganska lustig herre som hette Gunnar Ekelöf. Jag vet inte om det är någon som är bekant med honom. Ja, han var ju akademiledamot, Svenska Akademin. Till och med. Ja, han har skrivit en hel del intressant, både konstigt och mindre konstigt. Men jag ska citera. Nu ska vi se om jag klarar det här. Det var länge sedan jag citerade dikt. Dikten heter Till det folk hemske. Av hänsyn till de estetiska kraven, som också är ändamålsenlighetens, har arkitekterna gjort molnen fyrkantiga. Över de öde skogarna sträcker sig alltså förstaden. Högt över åsarna radar sig molnkuberna, speglande djupt i den intet ont anande skogssjön.
Mäktiga filer av tomhetsfönster, understrukna av solnedgångens vackert röda neon. Där leker i pietetsfullt skonade kumulushögar hygieniska barn, aldrig berörda av människohänder. Medan i rotationsparasoller omkring dem strängt avlönade kommunalbarnjungfruer svävar. Varje dag blir det kväll och könlösa vitaminarbetare kommer i årsklasser avtalsvis svärmande hem till sitt privatliv Svea. Hormonernas drottning noga vaktad av förtroendeingivande utkastare. Och det blir natt och tyst, bara sophelikoptern surrar i sakta mak från port till port. Förd av en framtida utstött, en anarkist och poet, livsdömd att bortkasta allt fantasisnusk. Den liknar på avstånd en jättelik svärmarfjäril, brummande framför morgonens klase av skär kaprifol. Högt och högt över härliga frisksportarskogar, där aldrig mer någon luffare någonsin luffar. Så var det! Mycket fint! Ja, det är ju kanske en lite udda dikt sådär, den är lite, lite utflummad skulle någon kunna säga. Men om man lyssnar på det ett par gånger inser man att det tycks vara en kritik mot det påtvingat ordnade samhället. Så tolkar jag den i alla fall. Jag också läser den. Jag får den känslan av en bok som jag läste för ett tag sedan som heter This Perfect Day, skriven av Ira Levin. Den som har skrivit Rosemary's Baby och lite annat. Men väldigt få kanske känner till att han var mer eller mindre anarkist. Och han skrev den här This Perfect Day som är en dystopisk skildring i lite i stil med We the Living och 1984 och böckerna. Men han det är mycket med just det här med, i den här This Perfect Day, att staten tar hand om barnen på fostran. Varje familj har liksom en rådgivare från staten som ser till att, liksom, att barnen blir stöpta i den här formen för att liksom kunna bli en del av det här kollektivet som är så otroligt heligt i den här boken. Jag får verkligen en känsla av den bokens verklighet när jag läser den här dikten. Jo, precis. Det är den myrdalska tanken svallas till mardröm. Ja, alltså jag tror att myrdalarna, om vi ska sammanfatta dem, så hade de jättegoda tankar, va, om att hur vi ska rädda befolkningen och så vidare. Men tyvärr är det ju så att, om man säger, vägen till helvetet är kantad av goda föresatser. Men jag skulle vilja tillägga goda föresatser som omvandlats till politik. Att man försöker göra gott är ju inget dåligt, det är bra. Men när man försöker göra politik av sina idéer, då går det ofta fel. Och det är precis vad som händer i det här myrdalska experimentet som har byggt upp i Sverige. Det har gått helt åt peppan. Ja, jag vet inte, den här politiken någonsin har gått rätt. Alltså. Det kan det kanske inte göra. Nej, det tror jag inte. Men det blir värre än någonsin om man börjar lägga sig i familjer, människors familjer, familjeliv och barnalstring och så vidare. Det blir riktigt obehagligt. Ja, hörni, herrarna. Har vi några sista ord? Sa jag lite dramatiskt. Nej, kan vi tacka Peter för att han dök upp här. Vi hoppas han vill vara med oss snart igen. Jag önskar honom lycka till med hans stora fina familj. Absolut. Tack så jättemycket för att jag fick vara med. Ja, självklart. Vi vet inte riktigt vad nästa avsnitt handlar om än, va, Klaus? Nej, det avslöjar vi aldrig i förväg. Nej, jag har inte fått läsa de dokumenten än. De kommer till oss via brevrör. Nej, har du använt brevrör en gång? Faktiskt inte. Men det lät häftigt. Ja, ja. Alltså, du har det? Ja, det är som jag jobbade på Asea Kabel i Västbergen. Då hade jag inte så här rörpostsystem där. Man stoppade och sen susade de här kapslarna iväg med brevet. Det var helt fantastiskt. Det blir något att skaffa till studion, eller vad säger du, Klaus? Ja, det tycker jag. Måste ha luftpost. Mm.
Då tackar vi väl för oss. Det gör vi, så hörs vi snart igen. Tack, tack. Tack och hej.